Mats, återigen turnering i Strömstad. Hur känns det inför den nu? Nej, det blir kul. Vi har tyckt att det har varit en bra helg och träningsmatcher där. Och kul att få komma någon annanstans och spela lite också. Det här året med två SHL-lag, Leksand är med igen. Ser du fram emot att möta dem nu igen? Ja, det blir bra. Det har blivit lite en sån tradition för oss på något sätt. Så det har varit kul och vi har haft det tufft mot Leksand där, oavsett vilken division de har varit i. Så det blir nog samma i år. Och upp till Strömstad närmar vi oss Norge. Har du lite släkt och vänner på läktarna, tror du? Ja, lite släkt i alla fall. Alltså, vännerna sparar hockeymatcherna till SHL börjar, men någon kommer. Du, för egen del då i spelet, de här två sista matcherna innan CHL drar igång, vad vill du själv hitta? Vad vill du knäcka för kod? Nej, men det är väl bara att komma mer, få mer av den här känslan för match. Jag har ju bara spelat en av de här innan, så lite det kommer in i det, och det är ganska viktigt om att CHL börjar och sånt. Så det är ju att ta det, allt vad man kan med sig från matcherna och så in mot CHL som börjar nu då. Och skadan från VM, är den ett minneblott nu? Ja, det är borta. Det var ju, har jag haft mycket mer tid genom sommaren, så det är inga problem. Tack ska du ha. Tack.